Ni får joina mig igen. Och när man har joinat, då säger man ja! Aj! Det var fan en jump scare, Garrysmont. Den här har vi inte kört. Den var nu Lachi, nu kör vi. Nu viner vi. Vem är jag med? Hulk. Ja, vi fick Robbo också. Satan. Vad fan gör jag? Jag hittar ingenting att bli. Inte jag heller, pappa. Varför springer ni runt och t-posar för? Jag har inte gjort något. Skaffa en egen look. 5, 4. Hur ser du det? Jag vet inte vad jag håller på med. I'm safe. Vänta, lyssna på den här. Fuck. Fyfan oh, den här. Fan, jag ville ju bara vara med. Hult, ditt gömställe är gudomligt. Precis som okay. Du. Oh, men tackar så mycket. Men du, katten. Han har hittat mig, det var inte gudomligt, vad säger jag till dem? Ja, men det såg jättebra ut. Fan. Okej, okay, då ska vi se hur den är. Men du, snälla kattsingen. Kattsingen. Usch, vad var det för djur? Kasta en vattenmelon. Det lät mer som att du käkade upp hela änden. Va? Vem fan var det där? Vem fan var det där? Jag såg det allt. Vart tog du vägen? Var är du? Where did you go? Kom fram, var du eller? Vem fan var det som var en t-posande gubbe som hoppade upp ur den där jävla klaken alltså? Aha! Aha! Brrrr! Du kom inte upp där! Du är för knubbig! Vad fan? Kan du dö? Så ja, jag hade missat. Kunde inte bli någonting av de där små grejerna som låg där jävla skit. Hur lyckades du tajma in att se att jag hoppar upp och gör så där? Är ju bara sjukt. Jag gör bara så ett woho. Och sen försvann du. Jag försökte smyga upp, men när man försöker smyga så bara skång hela jävla stegen upp liksom. Fan, det här. Du får en sekund på dig att flytta på dig. Hallå? Du fick en sekund på dig att flytta på dig. Hur kunde det där ta så jävla lång tid? Jag hade nog inte sett om jag inte hade kollat vid sidan. Så jävla svårt att höra. Fan vad det är. Var det bra eller? Vad i hela helvete är det här? Vilken kalle. Tjom, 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 rom, bom, bom, bom. I'm stuck! I'm sucking! I'm suck! Wa! Ja! Brum! Vad fan? Ah! Ja! Brum! Jag kan fortfarande leva. Brum! Varför? Nej, han har inte stuckit. Nej. Jag håller ingången här så att han har inte dragit. The greatest escape! Varför är det mörkt där nere? Hej! Fan! Nej. Jag tänkte smyga förbi dig, Timmy! Helvete! Jag släppte musen så rörde sig min gubbe på sig. Okej, okay, något händer. Nu ska jag hitta varenda en och slå in ansiktet på er. Oj. Det var någon på taket nyss. Jag såg någon på taket här. Ja, där är jag! Ta en gammal gubbe på taket. Vem är det? Han har hoppat ner. Han är vid bilen. Den vita bilen. Han springer till lekparken. Ta honom. Vem är det? Han dog. Ja. Alltså, jag skulle röra mig en millimeter och sen så blir det så där. Alltså, fan, jävla fan, helvete. Jag skulle röra mig en millimeter och sen blev det så där. Vänta, nu vändes jag, vad du? Ser du honom? Nej, jag skjuter på lådor och jag tar inte där, men... Men då är det den. Jag ser inget namn. Ja, okej. Trut. Där är han! Han är där! Aha!
ju så nära. Ja då. Oh, han försökte. Första stället var alldeles för bra. Han stod ja, där jag vill hela inte, jag vill inte stå kvar där alltså. Nej. Man var inte där ditt första ställe eller? Nej, gud nej. Nej. Fan. Fask. Yep. Yep, this is what we're doing. Yep. Vad är det här? Här är inte ens varit innan gång. Med nere tror jag. Nej men nej. Nej, det skulle jag väl aldrig vara. Skulle du vilja kompostera lite? Kompostera. Ser du mig nu? Det är lätt. Nej, bara 3, 2, 1. Jag bara släppte tangentbordet och lyckades hamna precis bredvid hans uppdrag. Oh, nej, det är bra. Det kan funka alltså. Ja. Okej, så han är något dumt. Va? Han skjuter bara. Den här! Nej, fan! Hur fan kan ni springa förbi det där så många gånger? Hur jävla mycket liv hade du? Jag var ett bår i ett bår. Jag vet inte vad jag ska göra. Jag har inte hittat på en plan än. Planen. Det var en dålig plan. Ja, men det var med en dålig plan. Hello, honey, I'm home. No, you are not. I see what's missing, but where are you? Rom! Dörren är stängd, du kan inte springa härifrån. Vart är du, Rob, då? I det här hemliga rummet. Oh, what? Hemliga rummet? Yes, he got out. Men det är ju inte du, det vet jag. Vilket hemliga rum? Det är på sidan av huset. Stora huset? Ja. Eller jag var där. Nu är jag bakom dig. Aha, man kan gå ner här. Cool. Ah! Han var här nere! Du trollade mig, din jävel. Okay. På riktigt. Han håller på och fuskar. Nej, fuskar inte. Det här är en legit taktik. Nej, det är inte. Ja, den ja. Kan du flytta på det då? Öppna då. Jag skjuter in en grav. Vad fan? Ägde. Det där är ju fusk. Ni är ju tre för fan. Jävla idiot. Vadå tre? Det spelar väl ingen roll? Jo, man får inte använda SMG-granaten har vi sagt. Bara man får... Fan. Det var ju väldigt snyggt gjort.